Behöver du en partner som klarar tuffa miljöer och snäva tidsramar? Vortex Solution levererar säkra och effektiva system för överpumpning och grävsugning för kommuner, entreprenörer och industrier i hela Sverige. Vi hanterar dag- och spillvatten, grundvattensänkning och schakt, där kablar och ledningar kräver hög precision, med grävsugar som klarar de tuffaste jobben. Vi utför även mark- och PCB-sanering med full kontroll från provtagning till deponi som en del av ett heltäckande koncept i samarbete med Environ. Vortex Solution. Kraft och precision i varje flöde.